Malmö ska bli en ännu bättre och tryggare stad att arbeta och bo i. Men istället för att göra lite överallt har Malmö stad valt att till en början satsa på 5 utvalda delar av stan. Satsningen kallas områdesprogrammet. Under sommaren och hösten har en grupp från Malmö stad och Malmö högskola arbetat med att få fram bra idéer och fungerande metoder till verklig förändring i människors vardag. Förslag som ska leda till utveckling inom områdesprogrammen och ett socialt, mer hållbart Malmö. Projektgruppens arbete har resulterat i förstudien om innovationsforum. I områdesprogrammen har vi sett att vi behöver jobba på nytt sätt och koppla in fler aktörer inom stan och utanför stan, föreningsliv och näringsliv. Och de har bidragit jättemycket till den här studien. Och man säger också att innovationsforum, här skulle vi kunna få en plats att mötas och bygga nytt som kan hålla på längden. Områdesprogrammen utgår ifrån att man koncentrerar sig på lite mindre enheter, man koncentrerar sig på konkreta problem, konkreta utmaningar. Man försöker samla många aktörer. Innovationsformer är egentligen ett sätt att försöka konkretisera vad det här medskapande, vad det här prövande arbetssättet egentligen innebär. Är det en av grundstenarna i begreppet social innovation så som det? Social innovation, vad är det? Social innovation handlar om nya sätt att möta sociala och ekologiska utmaningar i samhället. Varför är det relevant när vi talar om områdesprogrammen? Ja, områdesprogrammen handlar ju om att försöka hitta just nya metoder att arbeta inom det här området. Och social innovation bygger på ett mycket större medborgardeltagande än vad man har gjort annars. Projektgruppen presenterade flera goda exempel på verksamheter som redan gjort verklig förändring för människor i Malmö. Det vi gör i huvudsak är att vi mobiliserar till och håller i nätverksmöten kring individer och familjer som bor på Rosengård. Där det är viktigt att vi samlar både det privata nätverket och det professionella nätverket som finns kring individerna. Och där få en forum för dialoger och samarbete mellan alla verksamma aktörer. Jag tycker att vi har lyckats ihop med vuxenvärlden liksom skapa någonting unikt. Ett samarbete mellan förening och Malmö stad som gynnar båda. Liksom det vi får syssla med det vi älskar och Malmö stad. Vi sätter Malmö stad på kartan och det i sin tur skapar effekter. Arbetet går nu vidare och målet är att med bidrag från EU:s regionala utvecklingsfond skapa innovationsforum. Ledorden i arbetet är se, förstå, koppla ihop och pröva. Nu ska jag bara...